Ja, då har vi nyss ätit lunch här på Manty Bar. Hon tutar och håller på. Det är riktigt varmt. Och långt bort hörs ett bönutrop. Antingen i den mindre färdiga moskén. Eller vad tror du, expert på islam? Har man bönutrop från en moské som inte är färdigbyggd? Nej, det borde man inte få ha. Det borde ju ska vara invigd, klar och godkänd ifrån högre ort. Och det känns som något halvgjort. Men det möjligt blir avbrutet, så kanske det är ifrån den som är på gång. Mm. Men riktningen säger mig det är den äldre. I och för sig så är båda i samma riktning, men jaja. Nu åker bommen upp, så nu har de tutat klart. Nej, det blir dags för oss att svettas vidare, tror jag. Och här borta vid den gula väggen, där inne äter man jättegott i en restaurang med orange ljus.